fot. Och Viela fyller på. Beko in i mitten och Viela kan ha kommit skott där. Det gör han i mål! Och Vella och Schieng gör 1-0 för Vasalund i den 66:e minuten. Samtliga spelare utom Mård högt upp här. Har vi kvitteringen? Det är 1-1 och det är Emil Engqvist som gör det på en hörna. Tredje gången gilt sa jag när det var tre hörnor täftade för varandra. Vi har 1-1.